Hej på er och välkomna till en ny video. Ni kanske undrar, men var 17 sitter du någonstans? Så här brukar du inte börja en video. Det är faktiskt så att om ni har sett på TikTok, följ mig där, så har jag köpt ett sminkbord. Alltså jag har så länge velat ha ett sminkbord. Ni vet ju hur jag har stått vid mina hutsar och sminkat mig. Och det har varit så tråkigt liksom, för att man blir ganska oinspirerad då till att men typ filma content och så till TikTok och sånt. För att det är så här jättedåligt ljus. Jag får liksom halva ansiktet från, alltså ljuset utifrån. Och sen blir det mörkt på andra sidan. Går inte riktigt att ställa upp någon lampa eller någonting. Jag har inte kunnat njuta liksom av att sitta och sminka mig. Jag tycker ju om det, det är jättemysigt liksom. Så nu äntligen har jag köpt ett sminkbord och en spegel. Så jag ska visa er. Det här höll jag på med igår kväll. Och bygga ihop, jag kunde liksom inte vänta. Så jag filmade en video på TikTok när jag byggde det. Mind you, det är jättekaos här. För att jag har, de här senaste dagarna, jag har fått spunk i hjärnan typ. Och behövt rensa och sånt här. Så det är väldigt kaos här. Men det är för att jag har rensat ut. Här har vi då sminkbordet, alltså så fint. Och här är det även en spegel. Den har ju såna här olika modes med olika ljus. Och sen så här kan man ljusa upp det ännu mer. Och sen stänga av. Alltså så nice. Och sen så är det en låda här. Jag har ju inga isättningar än, men här så ska jag ha mitt så här vardagssmink. Sen kan ni ju se här då hur jag har rensat. Det är till Selby. Jag har rensat ut mina lådor. Men nu är det som att det är jul, så hinner jag helt enkelt inte att åka iväg med allt det här. Så det ska tas i mellandagarna. Så mysigt med mitt lilla sminkbord här. Alltså ser man bra ljus det, alltså jag är i chock. Alltså här kommer jag sitta och sminka mig idag. Det är ju den 23, klockan är 11. Jag kom hem från stallet ganska nyss, jag har duschat. Så det är gött, jag har bockat av mina sysslor för idag. Ska nu helt enkelt ta och börja fixa mig. Vi ska vara hos Karls föräldrar vid 2. Och då kommer ju hans syster, kusin och sådär från Malmö. Och idag är det ju då uppsittarkväll. Så det ska bli supermysigt. Ska det. Nu så ska jag försöka, eftersom att jag inte riktigt har mitt smink här nere, så får jag ju typ ställa ner allt det här. Jo förresten, ni kanske undrar vart det är ifrån. Det här bordet är ju väldigt likt liksom Ikeas, men det här är faktiskt från Fyndig. För att det från Ikea, det var 120 och det hade inte gått in här. Och detta är en meter, så att det är alldeles lagom liksom. Fyndig som sagt. Och spegeln köpte jag på Amazon. Fenchelin. Där. Sådär hörni, nu, gud, magen kurrar. Vi ska äta lunch hos Karls föräldrar. Men nu har jag i alla fall sminkat mig. Jag har filmat till TikTok. Och jag har gjort håret. Och jag har satt på mig kläder. Och nu är jag redo helt enkelt att åka. Jag ska ta och packa min väska bara. Och sen så måste vi packa ihop julklappar och sånt. För vi tänker vi ta med dem idag. Så att vi har det gjort. Dagens läppkombo, det brukar ni fråga efter. Det är Charlotte Tilbury Pillow Talk. Och mitt nya favoritläppglans, LO Cosmetics. De är mina absoluta favoritläppglans den senaste tiden. Och det här fick jag ett pressutskick i veckan. Och det är Sugar. Välkomna hit. Oj. Men. Kommer du också Kasper? Vi har varit ute i kylan, ätit korv. Nu ska vi chilla. Var korven god? Ja. Ikväll är planen att vi ska äta mat. Någon köttgryta. Och sen ser du ju själv att du är uppe sitta kväll. Men alltså jag är så trött redan typ. För att det känns som att klockan är 8. Den är bara 4. Det är mörkt. Tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I
wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here. My winter wonderland. Just. God morgon på er. Idag är det julafton. God jul på er. Jag hoppas att ni, när ni ser det, hade en bra jul. Eller hur ni nu spenderar den här dagen. Ni kanske inte firar jul. Men jag hoppas att ni har en mysig dag i alla fall. Jag har nu kommit upp ur sängen. Och jag vill typ lägga eye patches. Vi kör Peter Thomas Roth. Jag kände att jag behövde någonting. För jag var lite puffy under ögonen nu. För att det blev ju sent igår. Vi kom hem typ 12:30 hit till stan. Jag sov igenom femmans bingo. Men grejen var att jag fick en vinst på första bingot. 100 kronor. Så jag tror typ inte att jag kunde vinna något mer ändå. Så att då tog jag mig en liten tupplur. För att jag var sliten och trött. Nej, så nu så ska jag liksom börja fixa mig här. Ni ska få se min julklänning. Så spännande. Mm. Och så ska vi ha en så mysig dag. Nu har jag fixat mitt hår. Jag har sminkat mig. Och det här kommer jag åka i och ta ut på plats. Så att jag verkligen hinner liksom marinera, ni vet. Så att det blir... Så ska jag ta fram min klänning. Jag ska byta om. Jag ska hjälpa Carl hitta något att göra på sig. Men ni vet. Och ni ska få se min klänning. Den är så fin. Alltså den är så fin. Se, nu ser det typ så här rosa. Den här köpte jag på Cider. Alltså den är så fin. Tänk det här med så jättefluffigt hår. Och så ska jag ha ett par strumpbyxor. Det här kommer bli så bra. Och jag ska ta fram min kofta också. Den här. Det är typ i samma färg. Så att jag inte fryser. Så fint! Så nu så ska jag byta om. Här har vi klänningen. Alltså hur fin är inte den här? Älskar den. Året tar jag ut på plats. Som sagt, jag trodde att jag hade köpt med rosetter. Men det var hjärtan. Men det går lika bra. So cute. Och sen så har jag en kofta då som jag ska ha. Så att jag inte fryser. Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joy straight. Kalle Anka, det är snart slut och nu börjar det bli dags för mat. Jag är så taggad. Alltså min lax, min potatis, min romsås som är min nya absoluta favoriträtt sen jag provade det. Jag minns inte om det var förra eller förra julen. Så då blev det satt. Eller om det var på typ någon midsommar eller någonting, jag minns inte. Men alltså det är ju min absoluta favoriträtt. Här har vi en Louis i sin tröja. Alltså jag fattar inte hur han verkligen såhär bara, ah, nej men det går jättebra, jag kan ha den på mig. Alltså våra hade tappat det om de hade en tröja på sig. Nej, så det ska bli asnice nu med mat. Jag är så hungrig, verkligen. Come to Bethlehem and see him whose birth the angels sing. Come adore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Tiden är nu kommen. Nu orkar jag inte ha det här på mig längre. Nu är det dags att svira om till mjukiskläder. Sätt upp håret och bara chilla. Mm, det gör vi. Sådär,
Gud vad härligt. Och mitt håret upp. Mjukisar. Nu så ska jag bara gossa ner mig. Vi har ätit middag. Det var så gott. Jag vet inte exakt när vi ska öppna klappar och julklappsleken och så. Men det borde inte vara jättelångt bort. Så det ska bli skitmysigt verkligen. Är det vad jag tror att det är? Vad roligt. Jag samlar på de här. Ja. Kolla vad söt. Matteus! Oj! Gud så mycket fin! Och en lila! Oj, vi har ju bara två skålar under det här och det drar till. Tack så mycket! Oh, tack så mycket. Tack, det är köparna som han knamnar på mig. Ja. Det är för min gaming-karriär på gaming-kursen. Tack så mycket. Jag tycker det är bara att det ska vara tyst, eller? Ja, men det är med noise-canceling och allting. Så hon kan gapa hur mycket hon vill. De fyra folken skapar en. Gud vad de är. De är fluffiga. Stora. De är mycket mer avancerade än vanliga. Lisa anropar. Det är dags för julklappsspelet. Yay. Nu är det juldagen, klockan är 11:45 och jag har nu rullat från Karls föräldrar för att jag ska till stallet. Så därför åker jag innan Karl och Tim, hans kusin, han ska sova hos oss i några dagar till. Vi har haft det så mysigt, verkligen en jättebra gårdag. Alltså igår, jag verkligen däckade ju typ 11 i soffan. Och sen fick jag förflytta mig till sängen. Jag var riktigt trött. Det var samma sak på uppsittarkvällen. Då däckade jag också typ vid 11. Och sen ikväll faktiskt så ska jag ut med lite kompisar. Bland annat Ofelia som är nere här över jul. Så det ska bli superkul. Jag vet inte exakt vilka vi blir än. Men nej, det ska bli kul. Jag har aldrig varit ute på juldagen. Så att, det blir ju en ny upplevelse. Men det ska bli kul, så lite tjejer kommer över till mig ikväll och så ska vi ha det mysigt och sen dra ut på stan. Jag har gjort klart stallet, jag har ridit, nu är jag hemma, jag har fixat mig. Jag har inte klätt på mig än för att jag kommer åka och plocka upp Ofelia hos henne och så ska hon hjälpa mig att ta in hästarna. Så jag byter om när vi kommer tillbaka hem liksom, så att jag inte har stannat ner mig. Men nu har jag gjort lite pizza, det blev lite snabbt dra. Det har varit lite stressigt nu med att förklara stallet, ha ridit och så här. Det var inte tänkt att jag skulle rida först, men sen så var det några som skulle rida, så då redde jag med dem. Ja, så nu så ska jag hugga in i det här och sen så ska jag åka och hämta Ofelia.